Mitt barn drar sig undan och vill sällan prata med mig. Vi har tappat kontakten lite grann. Jag skulle vilja att vi hade en bättre relation. Ingen förälder är perfekt, men du kan hjälpa er relation genom att ge den tid. Försök att lyssna på ditt barn. Ställ följdfrågor även om ni tycker olika. Till exempel, berätta mer. Hur kändes det för dig? Vad gjorde du då? Ta tid att bara vara ihop, även om det bara är en kort stund. Lek eller prata på barnets villkor. Titta på en film eller baka tillsammans. Berätta om hur det var när du var liten. Det är lätt att bara se och tala om det barnet gör fel. Försök att tala om det som barnet gör bra. Visa att du ser när barnet tar undan sin tallrik, hänger upp sina kläder eller hjälper ett syskon. I en god relation känner barnet att det är okej att göra fel ibland och vågar berätta om sina problem och misstag. Barnet vet att du finns kvar ändå.